Hur känns det med att det blir publik här imorgon? Det är ju första gången vi har publik på Borås Arena på väldigt länge. Nervöst, men kul att vi får visa upp oss med. Vad önskar du dig allra mest imorgon? 3 poäng. Det känns som att alla är taggade, så det känns som att det kommer gå bra imorgon, och det hoppas jag på. Hur roligt ska det bli att spela tävlingsmatch igen? Jättekul. Det är länge sedan nu, och det har varit skönt att komma igång med träningsmatcher, men det blir inte riktigt samma sak, så det känns jättebra. Vad säger du om de träningsmatcher som har varit? Vad kan ni ta med från dem? Jag tycker att vi har blivit bättre och bättre för varje match, och vårt passningsspel har blivit bättre, och det känns bra. Hur redo är ni? Vad tror ni själva? Liksom? Ni har haft en väldigt lång försäsong nu och många träningsmatcher, men vad tror ni själva? Jag tror vi är riktigt redo faktiskt. Det känns som att alla är taggade, och Nej, men jag är väldigt taggad. Vi har ju tränat under en väldigt lång period. Vi har haft några träningsmatcher nu, men det är klart att det är skillnad när världsserien kommer igång och det får vara alltid publik och sånt. Det ska bli väldigt kul, jag är väldigt taggad. Hur mycket betyder publiken här imorgon? Det betyder jättemycket. Det är klart att stödet gör att man får lite extra energi och kan springa det extra eller vad man egentligen orkar då. Så att det är klart att det betyder jättemycket. Betyder det något speciellt också att det är ett Borås derby direkt? Ja, det är klart att man vill ju vinna. Men så är det ju alla matcher att man vill vinna, men det är klart att det blir lite extra speciellt när det är derby. Vad tror du om motståndet imorgon? Jag vet ju att Brämmet är väldigt duktiga. De har ju spelat i division 2, nu 3:an. Så att jag tror det kommer bli tufft. Men vi har ett bra lag också, så att jag tror det kommer bli en väldigt bra match. Och jag ser fram emot det väldigt mycket. Vad vill du främst se från Elfsborg imorgon? Det är väl att vi har vårt vanliga spel som vi brukar ha. Att alla kämpar, ger allt till sista minuten. Så att vi får med oss en vinst till slut då. Det är ju egentligen att efter midsommarhelgen och allt, vi får igång fötterna, och det märks ju också på gruppen nu. Det är nervöst, för ser man det flytet i spelet har vi inte, så att det är många som är lite nervösa. Det är skärligt, så ska det vara, så att det blir de taggade till imorgon. Vad vet ni om motståndet imorgon? Vi vet faktiskt inte så mycket om motståndet. Vi vet ju att Brämhult åkte ut 2:an då, ligger 3:an, och ett ungt lag har hört, och säkert mycket vilja och inställning, och så komma till Borås Arena, så det kommer bli en tuff match. Ni har spelat 5 träningsmatcher mot varierat motstånd och med lite varierande resultat också. Mm. Men vad känner du att de här matcherna ändå gett under juni månad? Nej, men det har gett jättemycket faktiskt. Ser vi på sista matchen mot Häcken nu, även om vi förlorar med 3-1, så är det små saker. Det kanske ligger lite fel i positionen och någonting sådär, men det är sånt man kan justera och spelaren får tänka. Så det har gett många svar, har det gjort, för vi går ju runt på hela truppen i varje match då. Så att, nu får vi se vilka som är redo och ta tag i det imorgon. Det känns som vi har förberett oss bra hela våren liksom. Så ja, vi satsar väl på att vara lite mer aggressiva till imorgon. Och ni har haft en 6 månader lång försäsong, känns som ni har bara tränat och tränat. Hur redo är ni för morgondagen? Jo, men vi är väl jätteredo skulle jag säga. Vi alla har ju längtat efter det jättemycket. Ja. Om man tittar på de träningsmatcher som ni har spelat, vad kan ni ta med er därifrån? Jag tycker väl att spelet har varit bra, men det är det som Jocke säger, att vi måste vara mer aggressiva och liksom vilja. Så ja, det försöker vi med imorgon. Vad vet ni om motståndet Brämhult? Jag tror de är väldigt taggade mot oss. De är ett väldigt duktigt lag. Vad önskar du dig mest imorgon då? Att vi gör det vi har sagt, liksom att vi är på hugget och är aggressiva. Och såklart att spelet funkar. Det ska bli väldigt skönt att få sätta igång. Det har blivit ännu en lång försäsong. Ja, en av de längsta kanske i din karriär? Ja, tillsammans med förra året så är det väl... det längsta man har gjort någon gång. Så det, ja. Vad är känslan när man har en sån här lång försäsong? Man tränar på och så har ni fått lite träningsmatcher, men hur redo är ni? Jo, men jag tror att vi är redo, är vi nog. Men det som är jobbigt är ju att vi har ju inte fått några
kvitton riktigt på var vi står. Alltså man tränar och man kör mot samma spelare varje träning. Och just det här att kunna göra en träningsvecka och sen spela en träningsmatch för att kunna justera det man eventuellt behöver jobba extra på eller så. Där är vi ju inte, om man säger. Så vi får förlita oss till på att vi har gjort träningen rätt helt enkelt. Sista träningsmatchen mot Häcken slutade med en förlust mot ett rutinerat Häcken. Vad tar ni med från den matchen? Jag tycker vi står upp bra. Framförallt med tanke på att det är ganska tunga pjäser de ställer på plan, det får man ju säga. Många av dem som hade rutin från högre division och även åldersmässigt betydligt äldre kanske än vad många av vi har. Då. Så att, man märker att man får mer tyngd ju mer man spelar, eller för varje år som går. Så att, jag tyckte vi stod upp bra och det fanns mycket bra att ta med sig från matchen. Sen klart det är tråkigt att förlora, men... Vad tror du om skillnaden mellan division 4 och 3 år? Ja du, jag vet faktiskt inte. Jag har aldrig spelat i 3:an heller, så att jag vet faktiskt inte skillnaden egentligen. Men det är klart att det borde ju vara lite bättre lag. Men med det laget vi har så känns det som att vi ska nog kunna göra en bra säsong i år med, tror jag. Ni var ju väldigt dominanta under fjolåret. Tror ni att ni kan fortsätta vara spelförande och äga så mycket boll och spel som ni önskar? Spelförande tror jag absolut att vi kan vara om vi spelar på det sättet som vi kan. Sen kommer det bli tuffare, det tror jag ju. Och kanske inte att det springer iväg på det sättet att det blir sådana stora differenser i målskillnad och så. Men ja, vi får se. Att spela match inför publik imorgon här på Borås Arena, hur är känslan med det? Det är ju skitkul, för det har vi ju inte gjort hittills. Så att det här har man ju längtat efter och det har ju tagit nästan 2 år. Så att det ska bli jätteroligt, och hoppas vi kan bjuda på något riktigt bra. I division 4 hade ni mycket rotation i varje match. Kan man förvänta sig lite hårdare konkurrens i år? Ja, men det så är det. I och med att det är en rak serie så har man kanske inte råd att förlora de matcher, utan vi måste gå in med det starkaste laget som är för dagen då. Sen får vi se hur matchen gestaltar sig. Skulle vi leda med 1-0 så kör man kanske inte några byten om det inte är någon skada. Så det är matchen som avgör hur det ser ut. Du är många rutinerade spelare, men det känns ändå som det finns viss nervositet, precis som du är inne på. Hur jobbar man från tränarnas håll för det? Nej, men vi pratar mycket. Det vi gör egentligen är, vi har ju ingen mental coach eller någonting, utan vi måste prata och spela. Många av de här äldre har ju varit med i situationer som den här. Jag menar, de var lika nervösa förra året i division 4. Så att, det vi menar egentligen är att de tror på sig själva. Det är ju det viktigaste. Att vi har tränat så mycket att de känner att det finns en trygghet i själva gruppen. I en rätt konstig tid vi har haft bakom oss nu med publik och så vidare. Imorgon kommer det publik till Borås Arena. Ger det en extra nerv eller blir det... hur ska man som spelare hantera det? Nej, men som spelare är det alltid nerv när du kommer ut på plan. Då du ser att det är folk och någon ropar och sånt här. Och sen när matchen drar igång så tror jag att de inte tänker på det så mycket. Utan det är mer egentligen att komma in i det i första minuterna och sen släpper de det. Under förra året var ni... väldigt överlägsna i matcherna, både spelmässigt men också resultatmässigt. Hur tror du att Division 3 kommer se ut? Division 3 är bättre. Säkert mycket bättre fotbollsspelare, bättre organisationer i lagen som vi möter. Säkert också några kanske som har spelat högre upp som har gått ner men ändå inte vill sluta med fotboll. Så jag tror att det kommer bli jämnare matcher. Men jag hoppas att vi med vår rutin och den erfarenhet som vi har, plus de här unga spelarna som är otroligt duktiga, så att det är en bra kombination, så kommer vi lösa detta. Vad önskar du dig allra mest i första matchen? Nej, men en vinst, absolut. Och se att vi kan spela bra fotboll också. Det är ju lite så här, vi har ju inte fått visa upp så mycket och det är kul att få visa att vi kan spela fotboll också med de talangerna vi har. Jättebra. Bra. Tack så jättemycket.